dags för tips från coachen med Måns Möller. Hör du Måns? Det är bra, tack. Ja. Tack. Jag frågar inte hur du mådde, jag säger. Det kan man göra, jag kommer inte ihåg. Gjorde du inte det? Jo, det gjorde jag säkert. Skit i det. Måns, Expressen toppade i löpet med Christer Pettersson igen. Nu har ett researchteam från film hittat gamla dagböcker i Christers källare, visar det sig. Men alltså, hela den här grejen med Christer Pettersson och mordet på Olof Palme, är det inte dags att släppa hela det här nu? Nej, jag läser gärna mer om Christer Pettersson. Jag menar, jag tycker det är tråkigt bara det att de inte då skriver om sånt som man verkligen vill veta. Jag menar, vilket lådvin är bäst i test? Vem har köpt den dyraste villan i din hemkommun? Ja. Hur gick det egentligen för barnskådespelarna i Astrid Lindgren-filmerna? Varför är detta i mediaskugga? Jag tycker det är fruktansvärt. Ja, du tycker, men du, tror du, jag ställer en rak fråga. Tror du att Christer Pettersson sköt Palme? Tror du det? Ja. Tror jag ska sitta här och gola ner Krille, eller va? Ska passa det jävligt noga, sen ja, ska du göra. Ja, jag blir lite skrajande. Jag kan säga så här mycket kan jag säga. Det var Bulten som fixade pangen, va? Bulten? Det var Bulten som, det var inte hans sigeserie, det var Bulten, va? Det var Bulten som fixade. Ja, men han fick ingen del. Han var ju tvungen, han hade ju tjacken och gubbar tjack då på krita, va? Så det var ett jävla sorg. Nej, men sitt inte där med din vita jävla plitattityd. Det var han, den där jävla golbögen som inte kan kamma mitt ben. Eller va? Han är så jävla förbannad. Han är riktigt jävla förbannad. Varför är vi så besatt av det här mordet? Kan vi inte bara släppa det då? Släppa det och gå vidare. Vända bra. Men du, vi skippar det. Palmegruppen, vad gör Palmegruppen idag? Ja, ni brinner i huvudet. Ja. Vad gör Palmegruppen idag, tror du? De behöver en ny ledare som styr Palme. De behöver... Va? El presidente nuevo de República Colombia. Pablo. Ja. Pablo Emilio Escobar Gaviria. Ja. Aguacate corazón. Corazón också. Vamos a la playa. Okej. De Medellín, de cartel de Medellín. Just det. Hur mår du idag, Pablo? Macarena. Macarena? Inte det Brasilien? Du, vad gör Palmegruppen? Vad gör Palmegruppen? Vad gör Palmegruppen idag, Måns? Vad gör Palmegruppen? Jag ska säga dig. Palmegruppen. Den luktar illa. Man får gå in på Bajamaja i Helsingborg för att få frisk luft. Jag kan säga så här. Jag hade hellre sätat här med Johan Glans. Han är rolig, han har timing, men istället hamnar bredvid han en tjocke Måns Möller. Okej. Okay. Åh, jag undrar, när är det fika liksom? Det är paus. Du, hur viktigt är det att vi löser det här mordet? Det är viktigt. Palmemordet. Det är oerhört viktigt. Det här är ett trauma i svensk rättshistoria. Det är en av... och jag kan säga så här. Varför är det inte mera på tipstelefonen när det ringde från Flen? De sa att de var sig. Sen var mordan i Luleå och Halmstad och Laholm. Och då känner man... Men vad har det med Palme att göra? Nej, men jag tror att utredningen gick fel med fantombilden var dåligt gjord. Ja, okay. Den var pixlig, det var inga leende, guldbruna ögon. Nej, okej. Så det är ett problem. Vilka spår var det viktigaste i Palmeutredningen? Ja, det viktigaste spåret, man har varit inne på Sydafrikaspåret, kurdspåret. Ja. Jag tror mördaren flydde till mitt eget Blue Hawaii. Blue Hawaii. Så mördaren flyttade till Hawaii, alltså är det du säger? Ja, för han ville ha sommar, sommar och sol. Han ville gömma sin mordpistol. Okej, tack så mycket. Måns Möller, vi är då här.